Räkneexempel på kraftmoment i 3D. Uttryck kraftmoment kring Origo av kraften f som är given som kartesisk vektor. Kraftmoment är m lika med r f. Så Vad är r? Jo, r är ju lägesvektorn från punkten vi ska ha momentet kring till punkten där kraften angriper, alltså angreppspunkten. Den här. Så den lägesvektorn kan vi rita in. Har du inte gjort den här skissen på papper än så pausa nu och gör en ordentlig skiss. Det är jätteviktigt att ha en ordentlig skiss. Har du en ordentlig skiss så markera in RF, lägesvektorn för F's angreppspunkt. RF-vektor är lika med, ja, vad är det i X-led? Komma komma från till den där punkten i X-led, gör att vi måste gå en meter hitåt när vi går upp. Så det är 1 gånger I. I är ju basvektor i X-led. Vad är det i Y-led? I Y-led måste vi tydligen gå två meter ditåt den positiva y-axeln är ritad ditåt. Tänka, varför hade vi inte ritat positiva y-axeln ditåt till exempel? det hade inte varit ett högerhänt koordinatsystem om z är här? Det blir alltså minus 2 meter. Medan i z-led är det inte så svårt att se nu att det är 6 meter upp. Och när vi har det här så kan vi gå ner på pappret med att göra lite plats. Så m-vektor är r-vektor kryss f. Då bara skriva dit r-vektor Kryss. Det här är inte ett x utan det ska vara ett kryss. F och f står ju här, så det ska vara minus 6i plus 4j plus 8k. Det är alltså kraften f som är kraftmomentet. Och Totala enheten blir kilonewtonmeter. Så du kan börja med att skriva dit det här borta. Sen gånger jag jobbar ut det här så i princip blir det 3 gånger 3, alltså 9 termer. Men 3 de av dem kommer att försvinna så vi kommer att få 6 termer. Och Är du med på det vi diskuterar hittills så vet du att beloppet av vektorn i x i är 1 gånger 1 gånger sin av 0 som är 0. Medan i x j är k. Så var den här regeln att det går cykliskt. Så att kryssar du I kryss J så får du plus K. Men kryssar du baklänges J kryss I så får du minus K. I boken ritar de det här åt andra hållet. Men kolla att det är samma. De har bara skrivit J här borta och då kan man rita åt andra hållet. Men det är samma sak. Det här är bara en liten minnesregel. Så I kryss J blev K. Så det här är ju enhetsvektorn i Z-led. Men vad är det för belopp framför här? Jo, det var I kryss J 1 framför där och 4 framför här, så det blir 4 kilonewtonmeter. På samma sätt, i 8k. i k blir, ja, det baklänges här Så att det blir minus 8 för att det är 8 gånger 1 och i j-led. Så är vi klara med i -kryss de här. Nu tar vi j -kryss alla tre. Så minus 2j minus 6i. J -kryss I. är anticyklisk ordning, så det blir teckenbyte. Det skulle ha varit plus från minus 2 gånger minus 6 är plus 12, men det blir teckenbyte från att vara anticyklisk ordning. Så det är minus 12k. J krus J är 0. J krus K, det är cyklisk ordning, det blir plus I. Och framför så står det minus 2 gånger 8 är minus 16. På samma sätt, K krus I är plus J. Framför så står det minus 36. K krus J är anticyklisk ordning, Så det blir minus 24i medan k krus k blir 0. Så nu är vi klara. Nu måste vi bara notera att det är två termer med k, det är två termer med i och det är två termer med j. Så när vi lägger ihop dem för i så blir det 16 plus 24 är 40 med ett minustecken. För j blir det 36 plus 8 är 44 och det var ett minustecken. Och för k blir det 4 minus 12 som är minus 8. Så det här är svaret på uppgiften. Man ser många, men i lösta exempel i boken använder de ofta determinantregeln. Och det är helt okej att använda den. Det står beskrivet i samma delkapitel i boken. Då skulle man ha gjort så här istället. Jag föredrar att använda de här grundreglerna med i, JK. Där fångar mer vad grundidén är. och Det är lite svårare att haka upp sig. Om du gillar det här så bör du kunna besvara frågan. Vad är det här för matris? Så vi tar determinanten av. Om du blir lite osäker nu, för det här är ju komponentsvektorer så kanske du bättre använder den här med grundläggande regeln. Om man använder lite snabba och smarta regler så är det lätt att bli förvirrad. Och Det bästa förstås är att kunna bägge. Som flera andra uppgifter det här är här en paruppgift. 421 är dess kusin. Så om du inte riktigt kom igång med den här uppgiften och kollade på videon eller om du är efter uppgiften med dem att du måste öva lite extra. Gör den här andra paruppgiften som nu borde vara ganska lätt efter att ha sett den här lösningen. Och kom ihåg att Fysiken är viktigare än Matematiken. Tappar du bort det med alla i, x, i och hit och dit och cykliskt och anticykliskt. Kom ihåg vad är kraftmoment. Det är sådana frågor som är viktigare. När jag drar i en mutter, vilket håll drar jag åt? Det är något som man skulle kunna besvara i verkligheten. Så matematiken måste egentligen rätta sig efter verkligheten. Och Vad är kraftförmänten En intressant fråga. För oss räcker det i alla fall till en början att säga att vad är kraft? Jo, det är det som mäts av en dynamometer. Man skulle kunna ha sagt att det som är kraftförmänten är det som mäts av en torsionsdynamometer. Men den visar kraft. Som jag drar här så visar den visst mycket Newton. Men det den egentligen mäter för att den visst häva de här det är mycket kraftmoment jag drar med. och Det sitter en torsionsfjäder här inne. Kraftmoment proportionell mot vinkel. och Vi kommer att prata lite mer om det sen. Man kan grovt säga att om kraft är det som mäts av en dynamometer så är kraftmoment det som mäts av en torsionsdynamometer, givet en viss hävarm.